I'm live, Bobby. How's it going, guys? Welcome to Boxy Dunny's Dream. With me, Colin, your dog. It's gonna be through me. How are you? You're on. How are you? How are you? 17 at all. Sånn der. Gå til grupper, og så innstillinger for grupper. Og så går du til tillat at stemmen din blir delt. Har du gjort den? Hei, sånn! Hørte du deg selv? Hei, gutta! Men, ja, yeah, whatever. Men, velkommen til den bakstiden i stream. Innsatt også streamer jeg med Jonas. Og vi skal Jonas! Spille, og vi skal spille litt. Competitive! Ja, riktig! Competitive! Jeg er snart i platinum. Han skryter. Se, han skryter. Look at this skryter på meg! Si! Han tror han er search plogglendly main, ser du? Han tror han er search plogglendly main. We found the game, bra. I understand that. They got 3 silvers. We got 2 silvers. Dude, yeah. And 1. Dude, ser du? Jeg kan ranka meg opp. Du, jeg har sett det i går. Jeg merker ikke det for noe. Pro Diva main right here, bitch! Sorry for the cursing, YouTube. Ok, da går han til. Gå den du er best med. Dette er, i dag så skal vi bare try hard med. Dude. Vi skal bare try hard nå, ok? Ok? Look at the throw off. Wow, pixel, fist pump. Over here. I have 40 hours with Genji. I'm pretty pro, as you can see. I can climb this wall in 3 seconds. Come on, look. I can climb this wall in 3 seconds. To come back and I count. And two. Tools again. No! Pretty! I hate you, King Curly! You're the worst player in the world. Værste start på streamen. Jeg er syk. Jeg trenger ikke psykolog. Jeg kan faktisk få golden i dag. Hvis vi spiller med kompensis. If you see... Fuck. Who is golden guns going to Widowmaker? If you see... Okay, oh, we found a game on your body. My God. I'm so pissed right now. I'm switching my channel to English. How you doing? Y'all, I'm gonna play some Zenyatta. I know I'm being like a noob. I've only streamed almost 5 minutes and I'm really noob. So don't invite me to be a really winner in this stream. Try our stream. I'm
Why ain't we both talking, Jonas? I'm planning a pool. Where's my junkrat at? Please. Don't come to me. Hvorfor ligger du bare der? Hvis han kommer opp her, så kan jeg bare snikke bak med oss der alt nå. Jeg kommer. Jeg gjemmer meg også. Hva da? Ikke gud! Wow, det var frekk. Jeg trodde jeg tok opp Reinhardten, jeg. Kommer han mot hit? Nope, ja. Dammit. Der, ja. I got like 2 kills. Du har gold, eller hva? Yep. Ja, Silva. Ja, det er klart der. Try hard, try hard! Nei. Fuck you, du, sorry for my language. Du, show off! What healer? Jeg har ikke noe sånn kult. Wow. Han går veldig feig! Wow, feigse setup jeg har sett også. Gå til rett! Jeg ønsker deg til jeg skal komme til deg. Jeg kommer. Don't let it go to the fucking checkpoint! Det betyr at den er så geek over himmelen. Oh my fucking target days. Let's go pro Vivo, man. So can I spin the sword? Nobody takes my healers! They are heroes. Healers and not heroes. Oh my god, the ambassador's in conflict. Oh my fudge.
Benny Baskin's on camper, right? Yeah, but it's... I'm the payload mother. Oh, dude, come on, get out of us, man! Oh my god! They're in the hacker hand, so close to them. This skull was try-harding. I'm a rain on the right. Yeah, you're there. I'm ready. Holy shit, that in targeter. Oh, yeah, but I have my hat on. Nå kommer jeg til å redde hele laget. Må det så være tryharders. Yes! Endelig ble jeg ressa. Nice. Double ganging. Yeah, I don't know if you Yep. Mange! For jeg har ult. Jeg skal bare ulte først. Jeg dør av Mercy! Har vi healer? Ta for meg, Tobi. Jeg satt kuten min på deres payload. Oh, damn. Party! You're dead. Boom. Fikk i hvert fall en. Hvor er det som var? Inni et lite rom som jeg ulter i. Oh my. Jeg ble død! Jeg fikk dobbelt tubbe død. Hva var det der? Jeg ble død! Jeg ble død, så drepte jeg til flikker. Hvis jeg ikke hadde spurt å pelle opp noen lag bakover, da. Wow. Master Joy, når du kom. Du er litt for kjent. Master, du får bare spille en quick først. Vi ble nettopp ferdig med andre runde. Altså, de her må ta på veldig vinner. Mette, har du gjort at stemmen din er tillatt for streams og video? Ja. Bra. Jeg hørte ikke like bra som jeg er så syk. Jeg ville gå... Kom vi bytte. Gå Reinhardt, kom igjen. Nei, jeg har en briljant strategi. Vi lager to turrets. Jeg og du. Nei, det var ikke bare det. Altså, hvis de har vært til Reinhardt, så skal jeg snitte meg bak. Så skal dere skyte. Nei, ikke gjør det. Gjør det noe.
Det är ingen som ser på matte, så tror du det går bra. Vad streamer du när ingen ser? Kanske kommer någon så får han nya subs. Ja. Mats, kan du fortälla dig down vad jag är live? Det är inte på gruppen. Jag tar på. First blood. Naked stream right here, guys. Don't watch. Bra att jag inte hade facecam nu. Hey guys, look at me at the facecam. Har du been på inget? Nej. Vad snackar du bara in med? Hallå. Knut, se på mig att du ska in med. Jag är på väg. Jag kommer alla. Smart. Och där ska jag backen hålla. Och där ska jag backen hålla. Flytt, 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 please. Flytt helt foran. Tack. Flytta helt foran. Jag bara sitta här. Nej, sitt här. Här. Yeah. Matte, nej. Jonas, jag tror du slänger det där. Jag tror jag måste skjuta på solen där nere. Så solen där gör ju ingenting, nej. Där är du. Nej, Oh my gosh, jag får inte plötsligt en jävla turret heller. För det är så ny. Wow, jag går in i ett annat spårrum, ja. Vi måste få en sån, vi måste få en sån tur. Nu. Vi vann. Yes. Tor med hammar. Tor med hammar barn. Ja. Och jag dö. Selvfølgelig må Jonas få play of the game. Og så pek til stratten. Jeg bare snakker på bak alle for det. Fy, Jonas, fy! Faktisk, han var ganske god med Bastion akkurat nå. Jeg trodde du skulle si bu, Jonas, bu. Bu, Jonas, bu.
Oh my god. Bara leave now. Next one, yeah. Blam. Did that fucking clickbait? Oh my god. Yes, one of my golden gun. Jeg fingrer meg selv. For da fingrer du deg selv. Du trenger en lage mye fanger, right? Hæ? Jeg tar fingeren til halsen, og så spydde jeg nesten. Hvorfor vil du spy? Jeg vil dra på skolen i morgen. Jeg sier at du prøvde å spy til mora di, da. Ja, for det spyr. Nei, det skal jeg bare. Bare er så gøy. Vi venter å huske den jeg spilte med steak nytt. Hvem da? Hæ? Hva? Hvem jeg? Hvorfor er det så mørkt her? Jeg så oppover. Du bruker ikke Alvinskin. Jeg kan bytte. Du, husker du den jeg spilte med? Han sier jeg suker å være feil, da. Han der, Theo. Åja, Sammy, åja. Har du unfriendet han plutselig? Nei. Men, please, ikke si det til Benjamin, men... Jeg hadde logget inn på accounten hans og unfriendet et par mennesker. Og unfriendet et par mennesker. Og skal si hva jeg hadde gjort. Sjekk profilen med hans og se hva det står om meg på han. Jeg gjør det til meg. Sjekk, Knut! Wow! Damn it! Jeg vil ikke si det en gang! Mette, skal si hvordan du drepte den. Jeg traff en haug med skudd på den, så tok du siste shotet. Mette. Jeg skulle ikke egentlig skyte. Men hørte du hva jeg sa? Du drepte den der bare på grunn av meg. De står bare... Og de går med payload! What? Ikke gitt å rope. Hjelp meg, jeg trenger healing. Jeg kommer. Bare beveg deg mot meg litt. Så jeg kan høre... Boom. Jeg hadde tre liv igjen. Men jeg snakker... Knut, var du klar på skolen i dag? Ja, litt. Hva gjorde dere i skolen? Oh my god, du trenger hjelp! Du, seriøst, du burde ikke ha dratt den der første... Nei, tredje timen. Du, jeg spydde to ganger nesten i gangen. I meg våkker jeg ikke burde ha dratt. Seriøst, den der timen var sjukt morsom. Vi dro til biblioteket. Hva gjorde dere der, liksom? Oh my... Wow! Oh my gosh! Var det derfor vi dro til biblioteket? Hæ? Hvorfor dro dere til biblioteket? Fordi vi hadde snakket samisk så mye at vi fikk... Hvorfor fikk du dra til biblioteket da, Knut? Hva? Hvorfor fikk du dra til biblioteket da? Er du sjalu? Er du sjalu? Ja, er du sjalu? Er du sjalu? Sjalu! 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 Du har smukket norsk. Hun vet ikke det. Hun vet ikke det derfor. Så rekt. Ok. Hvordan er det rekt? Jeg vet ikke. Jeg hadde bare lyst til å si rekt, ok? Jeg går kanskje widow. Jeg tror at jeg ble 14.
Jag går hit och äter tabletter, okej? Där är window, guys. Soldier 76 reporting for duty. Här ska också windowen. Har du lärt av? Wow, det är så att jag lärde. Kommer du inte bli räckt igen, eller? Oh, vi tar inte rätt. Kolla, jag driver med Knut! Knut! Kommer du bli hoppa mig? Vad är det den går ju med payload? Mamma, det är ult med uhäll! Det är det den går ju med payload. Gratis vinn för oss, inte sant? Kan du sitta och snacka? Jag spyr på grund av det. Wow, feigste divan. Kan ikke engang spille den. Bare slag hele tiden. Wow! Ja, Mats tror han er syk. Han roper jo som en syking. Skjønner du ikke? Han er syk, men han roper som en syk. Ja. Ja. Han er ikke egentlig syk, siden han roper. Jo, jeg er syk. Hvis du roper, så er ikke du syk. Han kommer til å lure det. Jo, sant. Når du roper, da er ikke du syk. Og ja, riktig. Jeg pleier fortsatt å rope. Ja, da er ikke du syk. Ikke sant? Hvis man roper, så er ikke man syk. Ikke sant? Nei. Hvis man roper, da betyr det ikke at man har vondt i hodet. Det er bare det. Vondt i hodet? Se, denne her divaen her, den kan ikke virkelig spille diva. Jeg vet! Knut kan ikke spille diva. Altså, det eneste når divaen gjør er bare fly mot deg, skjøt deg, så bare raketter. Tydeligvis ikke Matt har fucking heal. Du vet, jeg bare kødda, Knut, at du ikke kunne spille diva. Oh my fucking god, den der Reaperen. Jeg tror jeg har den om oss. Kom da, kom og spawn. Ok, jeg skulle komme og redde deg. Da er den der redda. Det er verdens verste diva ut også. Jeg vet, jeg døde nesten. Jeg vil si på opp igjen. Oh my gosh, Matt, jeg fikk om en feil knapp for å heale deg. Ok, det er ikke min problem det. Det er ikke min hodepinne, selv om jeg har hodepinne. Ikke gidd å snakke om denne skitsøkningen. Take him down! Men! Oh my god! Du, Matt, det? Hva? Knut, jeg hadde der bak deg, du klarte å redde meg. Jeg prøvde å redde deg. Matt! Hadde vi da? Vi trenger en diva! Nei, vi trenger en feral! Jeg brukte min! Men dere! Vi er screwed! Men oh my god! Det her er tryharders! Den der divaen der. Det er verdens verste diva. Den er dårligere enn meg å være diva. Neste runde, Knut, vi skal vise dem neste runde. Nå går de bak. Jeg skal vise deg min nye emote. Hvorfor letter du, Jonas? Nei, nå skal vi rekke de her tryhardene. Enig. Jonas, jeg skal... Jonas, jeg skal bare... Jonas, jeg skal bare showe for litt, ok? Ok, det gjør ikke noe. Åh, wow! Vi kan i hvert fall ikke tryharden nå. Vi need a flippin' healer. Bra. Nei, ikke bra. Åh, vi er screwed. We need a flippin' healer. Kan vi team chat? Jonas. Se.
Jag betalar dig då. Nej, vänt, vänt. Kan jag betala dig? Party time! Vi har Mercy. Yay! Jag ska också köpa den, men jag ger pengarna imorgon. Vill du ha pistol? Du, vill du ha något här? Vill du ha något här? Ja. Du får ingenting, du får bara pistol i huvudet. Är du klar för att wreck the tryharders? Ja. Du vet gott så jag klarar legit. Åh, det här är den dumme divan igen. Åh, Genji. Oh my god, jag får en feeling. Holy. Try hard, try hard. It's done, it's try harders. Done it, try harding. Jag try hard och dräper divan den. De tror jag har det helt jävligt. Bro, try hard. Har inte den där märket att jag är i lusta? Har inte den märket att den har en fara? Och vi har en fara? Tror du det? Och du, den här divan här tror jag har det så syns det. Nu ska jag try hard på den här divan, se. Nu tar jag den här divan över. Den här dålig divan mot en Genji. Mot en... Jag måste ta mig av... Nu ska vi wrecka det här flug så här. Wow. Oh my fucking tryhards. Wow. Vi har para, Mercy. Wow. Vi kommer tryhard och börja vara Mercy. Oh, look at the tryhard in the cupid, det är sånt klart. Nu tar jag ut Ivan här. Alltid när du dräper mig så är killfiden så sjukt tryhard looking. Jag säger att jag drack den tryharden divan. Bra. Den kommer inte tryharden med att hylla. Den där divan där blev, du knut en divan blev resa. Ta divan nu. Oh my. Vart? Den har du väldigt liten kära till något. Oh my god, the target då! Har vi rest? Ja, vi har rest. Nej, det har vi inte. Davena! Det var inte kom där hejten i vart fall då. Oh my f... Kan du bara take call hit? Kan du inte bara retreata på det vi är... Okej, vi har en rysk här. Holy shit, is that tryharder. Jonas, jag vet inte till så finns. Den här är saklat ut som dig. Rätt. Hör du hopp in till BD Tech? Då hör den saklat ut som dig. Wow, Matte. Åh, jag ser bara sånt. Try hard Cupid! Så du den try hard i... Nu tar jag divan nu! Nej, var inte någon här! Ta den divan in i rummet här! Divan in i rummet! Divo vs. Divo, who wins? Ta ut hans idag! Divo vs. Divo, who wins? Obviously, the pro diva. Men när de try hard så tapar jag. Alltså vi är 38 så himla bra. Åh, det klör! Åh, det klör i nocken! Åh, nocken! Hör du med Geidu, så ser jag Dennis killfit. Och så är Dennis laget tryharder. Där kan jag inte göra, så tryharder är riktigt mycket dem. Ja, sista! Ah, what the? Den där hacker då! Den där hacker! Åh, vi borde gå på payload! Okej. Du sa kom mig till payload. Jag är ingen på payload. Nu jag dör så ser jag bara Dennis killfit, tryhard. Obviously, Dennis... Dennis går på tryhard varje gång när jag dör.
Ajá, Goyo, ¿qué? ¡Man! ¡Ya, ya, ya! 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 Wow! Detroit hard. Kan för det är en Troy hard diva. Och jag har inte tricket som att gå till dig. Stugg. Där är väl tricket det där. Nu ska vi se när jag tar jag den. Japp, så gör du. Skulle önska man kunde reporta tryharders. Helt enig. Du är tryharders bara sån som inte. Du är tryharders sån bara som vill vinna. Jag vet, men akkurat där alltså. Jag fick ont i hodet bara. Vad heter Diva? Det var Jens. Det var Jens, eller? Han som dansade, det frislår reporten för en bot. Jag faktiskt kan en bot och faktiskt på mig. Jag tror att vi streamar den samma diva. Ja, vi streamar den samma diva. Såhär. Vad heter den? Ja, vi gör det. Jag är så rädd, lol. Jag är så irriterad. Du går på diva, vi räcker den. Nu klarar jag det, vi. Mhm. Och nu klarar jag det. Vet du vad, ska jag gå med... Ska jag gå med den karaktären jag bäst att tryhard med? Mm, okej. Okay. Jag ska bara gå för Arrow, hvis du vill. Var är han? Nej, tryhard-karaktären min är tot! Grejt, ja, då går jag min andra tryhard-karaktär. Legit! Junkrat och Roadhog är de två jag tryhard med, hvis jag må. Legit, Genji är den jag tryhard med, du vet det, Knut, liksom. Ja, Heavy Breath! Och så kommer en shurken in i dig. Nå, kom. Nu ska vi wrecka den här divan. Nu ska den här divan få heaven. Enig. Nu ska divan dra till morra sippan. Det är toppen cool. Wow, så må jag trycka på fel knapp och perfekt timing också. Oh my god! Diva, first alert! Diva, back alert! Ja, det är den som spelar diva akkurat nu är den. Ja, den har bara skiftat skin. Den har skiftat skin. Det märker jag. Okej, den har skiftat skin. Jag har diva på mig. Har vi healer på resten? Nej. Nej. Märta, du har en jobb att göra. Ja. Matt, vi tränger inte helt en Pharaoh akkurat nu. Jag ser du, vi tränger inte en Pharaoh. Ja, kom on, fort. Okay, nej! Backen blir rätt. Nej, jag blir flippa. Där! Let's go! Det var bra. Backen. Det är Junkrat. Junkrat, vad gör du om en sin? Jag tog han i stället. Nu bara gå och tryhard healer då. Gå och tryhard healer. Ja, rätt. Understood!
Dude, jag har en var en av de där har jag tryhard karaktär och det är Lucio på Hero. Känner du reglerna mina nu? Du, du hör jag blir kring. Åh, nu, vi tar point. Kom on, ta timan ut och med. Ja, det ska jag prova. Ryan, du borde heala, alltså. Du har alltid på heal när du går nära folk, okej? Jag är så flink med Lucio, men jag är flink att try hard, man. Oh my god, the try hard, the try hard people to one. Men vi tar point då! Vi tar point! Vi vill ha en tryhard då! Gode! Vi tar point, vi tar point, vi tar point! Måste du går! Ja, jag tror jag har det! Sonja! Sonja, kom igen, fortsätt sån här! Fortsätt sån här! Du, jag är ju klut mitt klut mot en klut! Enig! Helt alene till och med! Det var bra! Ja, kom och ta Demon, ta Demon! Jag targetar Demon akkurat nu. Det gör jag också då. Demon blir rätt så kan jag inte. Var vi flinke där, Jonas? Ja. Vi har en person som kostar sig point. Sonja. Bara gå, Jonas. Jonas, vänt. Du kommer få speed. Okej, du har speed. Wow. Try hard or got pissed. Jag håller på att fighta en bronsbacken. Vilken bronsbacken? Han får lite mer. Jonas, jag skulle komma och heala dig. Jag försöker ta den healer väck. Halleluja! Bara gå på point, dörre. Åh nej, du får inte lov att heala. Oh my god. Fan, va! Jag tror du skulle ha bara en healer. Ja, jag är på point! Come on, boys, where's my fucking team? Oh, jag gjorde något svar där hela tiden. Jag var där hela tiden! Hvor är healen min? Jag är på väg, Jag tar inte att dra dit alene, nej. Matte, kom med mig. Varför har jag inte tagit? Join me. Oh, jag har fått en jobb! Han tog på hopp och backen, men han har inte mörkt länge så. Yes! Vi rinner där. För de tre av dem är döda plus mörkt, de har inte mörkt så länge. Kom on! Push! Target! Matte, hjälp mig, Matte, hjälp mig! Jag gör det! Sonja! Matte, ta ut! I need healing! Jag prövar att ta mig av Divon. Åh, den har en jävla! Ta han! Matte, nej, Jonas! Det var gå! Tappa han! Tappa igen! Jeez! Vi var mäcken sin tillbaka då! Han! Han är bäst! Jag är det säkert osten eller skinka? Jag liker ost och skinka bäst. Vilket kött eller är det grillkryddor? Jag brukar inte alltid grillkryddor. Jag brukar alltid när jag skriver i kantina. Jag är enig. Jag slutar inte spisa samman på kantina nu då. Enig. Jag driver sniper alldeles. De har inte backen då.
Oh my gosh, oh my gosh, out. Exiting. My turn. Jonas, jag ser att du tränger lite heals. Skulle du passa den? Wow, Daniel! Nu är det lätt att du tar Reaper in i flashbangen min. Ja. Eller inte jag kommer in i flashbangen min, in i headshoten min. Så bra. Det snack om mig. Jag try harder här. Du går död. Sån här beväger jag någon gånger. Jag beväger runt sån här helt sjukt någon gång. Jag fick nog tror att jag try harder. Jag gör det faktiskt. Det hela sängen är rysst ju. Ja, det har vi verkat för längst. Någon distra här Reinhardt. Någon distra här Reinhardt. Jag gör det. Där upp! Beautiful trip! Nej! Sonja! Bra! Teamwork! Oh my god! Beautiful trip! Yes! Finish då, fick tack mig! Woo! Beautiful trip till att finish då! Ja! Jag kunde få ett stopp nu, men jag sköt av för tidigt. Fick stopp av kill! Oh, jag går try out igen. Jag går try out igen. Jag vill inte. Ja, jag kommer. Du ser legit ut som en noob. Kan. Matte. De har para. Okej, de har para. Kolla med dig där. Wow. Look at this triple turret, though. Ja, du kan inte engang se noe. Show off! Vänta, var är du? Kan. Marta. Ja, det är Jonas. Det är nog rart med kuken till sådär. Är det inte du flasken min, Marta? Nej, jag vet inte. Ja. Den var farra, du tar den. Marta, hvis du inte tar den, då blir jag utskuffet av dig. Enig. Utskuffet av mig. Du är skuffet. Matte, oh my god. Jag måste bara reload där. Jonas, oh my god. Oh my god, det är världens värsta. Jag skulle inte gå blank, jag går in. Där, topp. Gick ut i pröva. Där, på topp. Det är pointy där också. Ja. Jonas, vi blir på, vi blir här inne lite. Jonas, kan jag please go jump? Vi tränger en healer! Wow, jag trodde vi skulle gå try hard i här. Men okej. Okay. Du kan gå try hard healer. Så som vi gjorde det, jag gick try hard max 3. Och det gick faktiskt väldigt bra. Jag fick min. Ingen bryr sig om point. Ingen. Matte, du tar Farah! Gud, jag blir tappt där bak! Varför slapp av? Ja, vi tränger verkligen healer. Vi har en blow. Jag trodde du skulle ta Farah egentligen.
I mean, I can't get on doing it this bitch to Farrah, meant to be caught. Yes? I mean, oh my god! Oh my god. This is a loss! Right, I'm a 10 minutes, but we are 8 minutes. Is that what happened, Farrah? Oh my god, you couldn't hear me! Oh, Reed, but not that phone can't drop, no! Yep. It's done for it. Get in Viva plant. We are eating wall. Holy shit. I'm a Viva. Holy shit, tryhard gamer. Right there. Rock. But it's a tryhard, you know. You're asking me for questions again. Oh, Lord. Ja, han gjør ikke det lenger, faktisk. Hvem? Hva? Jeg fikk ikke høre hva Junkrat sa siden dere brått så sjukt når han sa det. Det er så viktig. Det er viktig der i himmelen. Jeg har ikke hørt hva han har sagt. Ta-ven! Altså, vi har 30 sekunder på oss. Og de har 6 minutter på å ta en pan uten pan. Det er ikke fair! Det er ikke fair. Vi kunne trengt en Winston nå. Men det gjør ikke noe. Bare gå på point. I don't care. Jeg når ikke det. Jeg når ikke det! Oh, det var emote, det er jeg. Men ja, det er emote. Det er emote når det går på point. Ok. Da blir jeg i hvert fall en. Hva heter det? Det var level 400. Hvorfor? Åja, oh, jeg skal si hvorfor løft og ty. Så jeg får noen her. Left! Vi mister ikke noe! Ikke akkurat nå. Hvorfor? Vi må vente ett minutt. Ett minutt. Så vi kan lette. Ok. Men vi visste fortsatt 50 for det. Jeg gidder ikke å lyve. Vi mister mer enn det. Egentlig vi gjør. Vi står fortsatt. Hvor har jeg på med å tulle i skåen vår, mens alle andre har gått? Jeg redde vi skulle gå fake, vi! Vi har tatt! De har 6 minutter! Hvorfor er den 6? De klarte å kappe begge pointene på 6 minutter. Ja, veldig unfair, faktisk. Pluss vi mangler en teammate. De skulle ha fått det her til 30 sekunder. Vi har tatt. De har 6 minutter på dere. Kan noen stoppe på en? Jeg er død. Ja. Ingen stopper på en! Det
It is useless! How the fuck is it useless? Do hurt it, do what the fuck is it? Oh, not the above! Ha, what is this? How the fuck is it unfair? Also, I'm gonna try hard. Also, I'm gonna attack me up there and I'm coming. Leave, leave! Jag kom, den locken man lever med och docken man lever själv. Jag prövd många gånger för liv. Jo, nu ska bli game och tappa, okej. Så man får mig för det. Jag missar mindre. Ja, i min fall Jonas sa bara jag har fått mer. Jag hade 650, nu är jag 690. Varför sa du att du är 2490 rank? Det var han som sa vi skulle leva. Inte jag som sa det, bara Jonas som sa det. Det var Jonas som sa det, jag bara, okej. Okay. Jag hade egentligen tänkt det, men när Matte sa att det skulle vara så lite. Ja, för det du sa. Varför sa jag? Jag missade bara 20. Men jag missade det. Hurra till 20. Wow, jag sa inte liv och jag begynte att ha en ny match. Så vi fann den samma akkurat igen när den ändte. Jag tror jag må gå. Jag ska göra läxor. Okej. Klockan är nästan 20, Jonas. Du kan lägga oss, jag gör dem, ja. Jag gör dem klockan då. Matte, ska vi spela Worms när den är färdig hos mig? Den tar bara 14 minuter igen. 14. Eller, vi tar ändå en komp. Jag är sikker på du. Därför kanslar jag den. Jag snabbt. Jag går och checkar på Benjamin sen. Går och checkar på Benjamin sen. Bruken. Se Benjamin, ikke har merket noe. Jo! Jo! Du har fått det sånn at han snakker rumensk. Jeg vet. Thank you, Jules. Og jeg så skutt i hodet mitt. Som er så skutt. Skjønner du? Healing ting? Den där har jag inte suttit. Du sa att du kunde jag suger. Jag vill suger i Overwatch och jag är också skutt i hodet mitt. Har du inte enda matchat heller? Det är det bästa. Jag vet. Jag sa att han snackar rumänska med någon jocke egentligen. Han är det faktiskt. Han är väldigt retardat. Ja, Jon, ska jag sända dig bevis? Ska jag sända dig bevis?
Holy! Er det der et tu... Er vår teammate et level 1000 eller noe sånt? Men det er han ikke! Hva? Hva skal jeg være? Drit! Åja, han der, han bare level 700. Ja. Men da, jeg går for your craziness. Jeg skal springe en dildo. Kan jeg bare legge den her? Right the third. Fint, jeg så det. Forresten, hvorfor er det bevis? Han kan ha kjøpt det selv. Ja, men han har ikke engang kjøpt det. Han vet... Jeg har spurt ham hvor mye han, det koster, og han sa, jeg husker ikke. Og det er sånn, du vet. Han sa 309, og hvor mye koster det? 205, 280, noe med 280 i hvert fall. Ja, så han har skjalt det. Og da han avnatt hos meg, da sjekker vi. Og så kunne jeg plutselig ikke spille Friday the 13th. Ah. Sånn er bitt... Nei. Nei. Han har gjort sånn at vi kan spille samtidig. Ja, primær PS4. Ja. Åh, oh, man... Hvor kan jeg plutselig ikke spille det? Fordi han har det plutselig. Ja. Salen, det der syke spot. Jeg tror det er en på ut. Just get behind my shield. There you go. I can't hold forever. Did you hear that? Dere er fast på at det er en junkrat inne i det lille rommet der. Ja, men... Fuck it! Jeg tar den! Ha det! Wow! Junkrat! Junkrat har masse symmetra og turret. Jeg vet, derfor jeg går på den andre siden. Jeg er smart. Jeg tok ingen damage. Jeg vet! Jeg kan ikke komme med han. Jeg har ikke mye hjelp. Nå er det denne slag. Nei, må du. Da, jeg så ikke den! Fuck, jeg så trappen til og med. Oh my gosh. Junkrat har ult, Soldier har ult, og Jonas brukte nettopp ult. Åh, dere burde gå inn nå. Jeg har drept de verste. Ja. Her da, hva er det? Mercy og Bastion. Vi har Soulbrook igjen. Hvorfor får den den unga så mye ult? Hvem? Soldieren. Det er ganske ikke noe dårlig. Åh, vi trenger ikke det kjuset. Det er bare det, ja. Jeg tror det jo. Mathe! Vi har bare 60 sekunder. Og det er level 7 under genikken vår, den er bare silver. Wow! Nei! Jump up nede. Åh, hvorfor er det bare par points nå? Man kan ikke se, wow. Jeg har lyst til å drepe meg selv akkurat nå. Show off! Kjem!
What we don't mine. Have. They're mine. So that our dog gets you. I got a point. Alltså det är ett som är mer komplett, du ska också gå till plastik, vad du hör en farlig usch. Det skulle jag liksom jämt mig. Jag ska tro att det är faktiskt som nämns Bastia. Hade du trott att jag skulle bli Faro? Nej, jag hade lyst att gå till Faro så. Nope. Det är fyra folk i team, det är fyra folk i team. Det är fyra folk i team. Kört. Ska vi börja team chat? Ja. Vänta, vad gör jag så jag blir i team chat? Jonas! Jonas! He sucks, Rar. My body in the team chat. Hello, my body in the team chat. Du snakker ikke i team chatten. Options. Sound. Hello. Jonas, hvordan skal jeg join team chat? Du må bare nye gruppa, eller noe. Hvertfall ikke det jeg gjorde. Hvordan gjorde du det? Jonas, hvordan gjorde du det? Blir jo ikke gruppe chat til team chat. Jeg har courage overalt, da bryr meg ikke, jeg vet ikke. Team chat, eller? Ja, det gjør jeg. Hello. Oh my god. Yeah. Okay, that. Oh my god. Nice. Jonas, jag skönt dig vad du menar. Jonas, jag skönt dig vad du menar. Nej, vi kan göra det på. Det var faktiskt väldigt bra för resten av matchen. Vi teleport, vi tränger teleport. Åh, att du där där där. Ja. Kan få teleport då. Ah, Telly nu. Ha Telly! Kan du gissa sån gutt? Han kommer inte att klara att ta Telly på en minut nu. Man, väntar jag. Jag har här Bastian. There we go, you get a little harmony from me. Okay. Reaper number for gold. Oh yeah, I'm going in the chat room. Yes! Let me draw. Hur är det? Eller jag tycker att de vinner.
Also vi samma semester, vi mäter ett litet, vi samma semester, då borde vi känna och gå in. Vi bara tänker lite på det. Jag var inte stummig för folk. What the... Matte! Oh my god! Oh my god! Matte, kom där, Matte, kom där, kom där! Bra, Matte! Nej, Matte, du får blodra! Gå på skön! Jag har tre ljuset igen på Tellin en dag. Jons, kom... Jag vill gå, jag vill gå igen på Telli! Jons, är det en ljus på Telli? Nej, null. Åh... Matte, du stod där för sidan av mina bestis. Jag var inne, jag var i point! Ja, du sa... Vad fan, jag tror inte det här. Jag önskar inte du dra. Matte. Ja. Ska vi gå och spela Worms? Matte, så lyfter vi nu. Wow, Donald, jag har lyst. Såg du. Det är bara vanlig Matte, du. Om varför? Det är inte ett chatten som var bara ett chatten i Insta. Ha? Ja, i chatten var det inte. Det var en bra på chatten egentligen. Ha? Vår? På Insta. Det är hocken. Det är inte vad som spurtade. Jo. Jo. Och jag den där chatten. Ja, och så spurtade samman om det lite som heter Nike. Och så spurtade han om kunna lite mig. Så nu har jag ändå svart. Och då går till Karina som mystiskvis är där. Och vem lyser Samuel ingen. Och så fortsätter jag så matar Samuel igen. Men Karina lyser det. Då ska jag ju. Då ska jag ju se på. Är du alltid? Nej, för jag knucklar. Vi var skinnerstökt. Icke brukte. Good old fucking Pharaoh mate here. Visste du att jag var Pharaoh pro för? Nej. Ja riktigt, det är mycket du inte vet om mig som jag har varit. Jag har varit Pharaoh införd. Nej, va. Jag har varit väldigt god med Pharaoh. Men jag har alltid varit diva main. Jag är väldigt... lite. För jag har spelat Pharaoh på väldigt tusenvis av. Jag var väldigt god med Sword. Jag spelade så på Golden för Jordan. Men nu är det bara... Hell no. Holy shit, jag är väldigt rysten med Fara. Tänker jag ändå streamen snart, ja. What the heck? I didn't realize this. Jag har fått bilen på. Jag visste inte det! Nej. Tack för det. Jag har haft den på sen jag begynte att spilla. Vad vill du spilla? Sen den här gruppen har blivit lagd. Vad var den fin var det? Check.
get pee. Greit, jeg kan si det 1 minutt og 15 minutter. Nei, en time. En time og 15 minutter. Jeg trodde det var 1 minutt. Fordi jeg er så feil. Ja. Du får se hvor god ults jeg har. Eller, jeg har ikke det kanskje nå lenge siden jeg er veldig dårlig på Pharah akkurat nå. Det er veldig lenge siden jeg har vært på Pharah main. Få se jeg main! Men det er pro. Ha! Ha! Boing! Well, I'm fucking blind. Oh. Kom igjen, ikke contest point da. Jeg kommer dit. Jeg kommer også. What the heck? Nå bare... Oppdagen jeg døde deg nesten. Upsi. Han er frite at jeg døde. Ja. Upsi. Jeg døde. Hell no. To the no no no. På. Wow. Nå finner han. Yeah! Boom. Oh, boom. Hvor ble ikke jeg hyler oss? Jeg vet ikke. Hva er det? Hvor høres du så sarkastisk ut? Ikke min hodepine. Pinne. Heal me. Oh damn, catfight. Boom, hvem av oss? Hvilken Pharah bedre, ha ha? Mande pig fight. Mande pig fight. Holy wow. Og da er jeg helt opp. Sånn er det meg. Nei, fordi du var for pro for den. Takk, er det sint at du har tapt til meg for lenge. Og jeg har bare vært veldig off med snakking om meg. Ja, gull i healing. Jeg er sikker. Nei. Asch, boyskurs beginner. Nå, heal opp der. Oh my god. Holy shit. Fan, jag ska komma ut, jag vill inte ha så.
Wow, yeah, but we might lose than that. Get great, soldier. Oh my gosh, I need heals. It wait, what was this great? Oh my god, I'm on fire. I'm on fire. Oh god, I am on fire. Okay, that's good. That's it. All fun. Oh, boom. That's it. Oh, get off the cup. Get off the point. I want to send you to a hobby later. Douglas will always sling it. Okay, jag ska ändra streamen och sätta den här kompetitiven och så kommer jag spela i fri och ro. Jaja. Sexa. Jag ska ta dit också om jag streamen dit. Är det andra runda? Nej, tredje. Sista. John då? Hacks. Me hacker, bro, baby. Be a hacker, bro, baby. Ha! Oh my gosh, Bastion, de camper igen. Camper igen. Camper bara. Camper suger oss. Och så pros sväller. Nej, jag vet inte hur stor den här är i min. What? Hacker exposed. Jag blir trollen. Jag blir riktig av han. Jag blir så sick. Jag vill trycka vad det heter. Trigger. Nej, jag blir så riktig av han. Jag vet inte vad det heter. Sur. Han får följer mig. Wow! Kom igen! Oh my god. Äntligen. Där. Så. Fortsätt som där. Äntligen har vi något. Folkens.
One little hit and I'm dead. Contagio! I thought this was gonna heal. I thought Megan healed, sir. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Damn, altered. Wow! Rodog and Fikes to heal that gamer. Verdens verste glitch akkurat der. At den ikke recharge seg der. Vent, nei, det var ikke en glitch. Supsi! Kom igjen, ikke mist point, ikke mist coint. Coint. Nei da, jeg er i point. Nå er alle i points. Eller ikke noen lenger. Der! Sånn skal vi holde kong! Jeg drepte. Jeg bryr meg ikke om som drepte Farron. Jeg drepte Farron. Jeg drepte Farron. Jeg bryr meg ikke om som drepte. Ok, hørs. Takk skal du ha for at dere... Takk skal du ha for at du så på denne streamen i dag. Jeg kommer kanskje med en ny stream i morgen. Takk for at dere så det. Ha det bra. Ha det.